Bella. God morgon, jag hoppas att ni kan se mig lite grann. Det är väldigt mörkt ute, klockan är 5 på morgonen. Och jag är på väg till Arlanda för jag ska åka till Köpenhamn med Nyx Nordics. Så det ska bli skitkul, verkligen. Lite trött eftersom att det är så tidigt på morgonen. Men jag har världens bästa kille som skjutsar mig. Så jag slipper åka kommunalt. Planet går 8:40. Men vi ska samlas klockan 7. Så att vi tänkte att vi åker lite tidigare ifall det är köer. Och så kan vi äta lite frukost på vägen. Så nu är vi på väg till Arlanda och till Köpenhamn för Nyx Nordics event i Köpenhamn. Så i Köpenhamn. Det kanske jag sa att vi var på väg till Köpenhamn. Kommer inte ihåg vad jag säger. Jag kommer vlogga lite senare. Jag orkar faktiskt inte sitta och hålla uppe kameran just nu. Så vi hörs sen. Bye bye. Nu är vi framme på Arlanda, men jag är här lite tidigare än vad jag borde vara. Så att vi ska sitta här i bilen ett tag. Så nu ska vi sitta här och vänta tills jag... Nu ska vi sitta här tills jag ska möta upp de andra som också ska åka till Köpenhamn. Så ja, vad ska vi göra nu en timme liksom? Typ, det är typ en timme kvar tills jag ska träffa de andra. 40 minuter. 40 minuter tydligen. Så vi får se. Vi får sitta här och vila lite. Börjar bli lite så seg, typ så trött. Gäspar mycket. Men det känns så kul att vara på Arlanda. Det var typ jättelänge sedan. Senast var när jag åkte till New York i oktober förra året. Så det ska bli jättekul och flyga. Jag är lite nervös. Då går jag. I don't wanna leave you. Säg hej. Hello. Nu går jag till Köpenhamn. Hej då. Jag älskar dig. Bäst och bäst är du framme. Ja. Hej då. Tack för skjutsen. Säg hej. Hallå. Hej. Nu är vi i Köpenhamn och vi väntar på våra väskor. Eller de andra väntar på sina väskor. Jag har min här. Flygresan gick jättebra och det känns så jäkla kul att vi är framme. Men jag känner mig lite äcklig på det. Jättekul att vi är i Köpenhamn. Och jag är här med sånt härligt gäng. Hallå! Nu ser vi typ ungefär. Du kan använda nästan min som, ja, som en gång. Åh, jag är så taggad! Yeah! Det ska bli så jävla kul! Härifrån ska vi åka på lunch, antar jag. Yes! Yes! Vi ska till lunchen efter flygplatsen. Och sen ska vi till äta lunch och sen så ska vi säkert till hotellet och sminkas inför kvällen. Jag är supertaggad. Så att nu kollar alla. Och där vloggar Miranda. Vi kan gå
Nu är jag äntligen framme på mitt hotellrum och det är jättefint. Jag tänker att jag ska visa er. Vi har haft lite masterclass här på Nyx som ni har sett. Och nu har vi 2,5 timmar på oss att göra oss i ordning för kvällens Halloweenfest. Det ska bli jätteroligt. Det är en lite så här surprise party tror jag. Så att jag ska göra mig i ordning till det. Och sen, jag tror att vi kommer göra oss i ordning i någon annans rum. Så att vi kan vara tillsammans allihopa och sminka oss. Så ja, jag bara hela tiden. Så ja, det står en påse från Nyx där. Ser ni? Där. Där. Ska vi kolla vad det är i? Något från Redken. Lite saker från NYX. Typ läpp. Massor med läpppennor. Puder. Primers. Nice. Tack så mycket NYX. Wow. Shit. Från Kiehl's. Lite produkter från Kiehl's. Så här ser mitt rum ut. Där kommer man in. Sängen. Känns jätteläskigt att bo själv. Så här ser det ut. Från balkongen. Och här är badrummet. Gud, ska jag bo här helt själv? Gud vad galet. Det har i alla fall varit jättekul att träffa alla. Alla är super trevliga. Så det känns jättebra. Jag är jätteglad att jag kom hit. Att jag fick komma. Så det känns skitbra. Jag är jättetaggad inför ikväll. Men nu, för att jag ska få så mycket tid på mig som möjligt, så måste jag börja sminka mig snart. Så nu ska jag försöka leta upp de andra. Så hörs vi lite senare. Hej! Nu är vi ute på en, vad kan man säga, lek. Kan det vara en, är det en lek? Ja, skattjakt. En skattjakt är vi ute på nu. På Tivoli i Danmark. Och nu försöker vi hitta, vad heter han? Vampire House. Vampire House. Men vi kan inte hitta det, så att vi ska fortsätta leta. Nyx har anordnat väldigt roliga aktiviteter, så det känns jättekul. Väldigt uppstyrt. Väldigt bra och det har varit god mat. Så, tummen upp. Men det vore väl väldigt konstigt. Nu är vi framme på klubben. Nej, det är det är ju två soft. Soft matte lip cream. Oh, yes. Felicia vloggar. Ja, med samma kamera. Oh, kolla. Eller likadan, samma liksom. Nej, vi har samma. Ja, samma. Vi... You haven't met me yet. I'm Maria. And I'm the PR manager for Nyx in the Nordic countries. Nu ligger jag äntligen i sängen på hotellet. Jag har tvättat av med mitt smink så gott det går. Men jag har väldigt mycket svart runt ögonen kvar som inte går bort. Med mina jäkla skit.
makeup removers, så här svårt servetter. De tog bort typ nästan någon smink alls. Så att jag har jättemycket kvar. Men jag orkar inte stå och gnugga av mer. Utan jag är jättetrött. Och jag vet att jag glömde filma i slutet av liksom kvällen. När vi var på den här klubben. Men jag hade i alla fall jättetrevligt. Förutom att jag fick jätteont i min mage. Vilket var jättetråkigt. Men jag försökte ha kul. Så kul så gott jag kunde. Men nu är jag jättetrött och nu ska jag sova. Det ska bli så skönt. Jag är så trött. Jag kan inte hålla ögonen öppna. Och jag tänker att jag kommer lägga ihop den här vloggen med morgondagens vlogg. Ändå att jag gör två vloggar i en video. Eller om jag bara gör det här till en video. Det får vi se snart. Men hur som helst, tack för att ni tittat på den här videon. Den här delen. Videon. Jag vet inte om jag ska göra två delar eller en del. Som sagt, varför ligger jag med armen upp så här? God morgon! Idag är jag faktiskt riktigt, riktigt trött. Man hör ju bara på min hals. Jag låter trött. I alla fall super, super, super trött idag. Men vi har frukost om 40 minuter. Så sen ska jag gå ner och käka lite frukost. Ropade du på mig? Oj, hjälp. Och sen vet jag faktiskt inte vad vi ska göra under dagen. Utan jag tror att vi har lite så här fritid. Typ så att vi kan gå och kolla på Köpenhamn, reser ut och kolla kanske lite affärer och sådär. Så det ska vi göra kanske sen. Jag har ingen aning egentligen. Men jag tror att vi kanske har lite fritid. Vi får se. Jag måste i alla fall faktiskt borsta lite tänder. Vakna lite för jag låter så jättemorgontrött. Jag hatar det. Men jag ska i alla fall borsta tänderna. Och sen så ska jag packa ihop min väska och byta om. Så ja, och sen går det till frukosten då. Alltså, jag får verkligen inte bort det här sminket från ögonen och det stör mig. Jag ska försöka slänga på lite smink också innan jag går ner till frukosten. Så jag måste sätta igång så att jag blir klar. Alltså jag ser så trött och blek ut. Men ni ser goodiebaggen jag fick igår. Eller jag fick faktiskt två goodiebags igår. Så här. Jag har liksom lagt allting i den här. Jag fick ett puder. Jag tror att det kommer vara jättebra. Sen fick jag NYX Pillowproof Blow Dry Express Treatment Primer. Undrar vad det är. Det är väl någon slags värmeskydd kanske. Jag vet faktiskt inte. Jag tänker att det är ett värmeskydd bara för att det är en hårfön där. Jag fick deras Photo Loving Primer. Nu ska vi göra så här istället. Jag fick fransar i modellen Cruel. Sen fick jag ett matte finish long lasting setting spray. Och jag gillar den här jättemycket. Eftersom att jag lätt blir oljig under dagen. Så mattade den ner lite grann. Jag fick ett till puder. Fast i nummer 02. Och så fick jag ett till puder i nummer 03. Ett soft matte lip cream i färgen Monte Carlo. Roll on shimmer i färgen Salmon. Velvet matte lipstick i färgen Midnight Muse. Och det ser ut, jag tror att det är ett svart läppstift faktiskt. En svart läppstift. Jag vet inte, jag började gilla svarta läppar sen jag hade svart läppstift igår på mig. En av många läpppennor. Jag fick, oh den här jag vill ha. Jag fick deras Prismatic Eyeshadow. Tror jag att de heter. Och det här är färgen Mermaid. Och jag fick deras glitter liner. En guldig. Deras Jumbo Eye Pencil i Milk. Tror jag. Ja, yeah, Milk. Sen fick jag en Rocker Chic Palette. I färgen California Dreaming. Ett lip luster i färgen Lovetopia. Och det här är så här härlig röd-rosa färg.
Ännu till lipplaster. Jag kommer lägga upp det här på min blogg senare. Ett till lipplaster. Ett wicked lipstick i färgen Risk. Jag fick en grön photo loving primer. Sån här grön och en lila. Och sen, mina vänner, fick jag ett härligt gäng med läpppennor. Det här är alltså deras suede matte lip liner. Och jag tror att de här läpppennorna är tillhörande till deras liquid suede lipsticks. Nu måste jag verkligen gå och borsta mina tänder. Så let's do that. Really? Du vill hitta något, alltså något annat. Men det är också du kommer inte så mycket. Så, nu har jag äntligen ätit lite frukost. Jag var skithungrig verkligen. Så lite buffé är bara bra för min mage idag. Nu har jag varit på hotellrummet i ungefär 20 minuter. Och har packat ihop det sista inför hemresan. Vi ska checka ut klockan 11, som cirka 40 minuter. Så då ska jag checka ut. Och sen ska vi faktiskt gå och shoppa lite. Så vi ska gå till Sephora bland annat, som jag är mest spänd över. För det sägs att de har en jättestor Sephora här. Så det ska bli skitkul att se hur om den är så stor. Och om den har så mycket märken. Jag får se om jag shoppar något. Min väska är proppfull. Så jag tror inte jag kommer shoppa något. Tyvärr. Men jag har ju fått så himla mycket fina grejer från NYX. Så jag är jättetacksam att jag fick komma hit. Så snart är den här resan slut. Men inte än. Så att nu ska jag ligga här inne på hotellrummet i ungefär 40 minuter. Och bara såsa och lata mig. Och sen ska vi ut och shoppa lite. Planet går klockan 15. Nej, planet går klockan 15.55 går vårat plan från Köpenhamn till Arlanda. Och sen ska jag bara ta mig hem. Och sen ska jag hem och sova. Och redigera den här vloggen. Men först ska jag sova innan jag redigerar den. För att jag är faktiskt lite trött. Jag vill inte klaga för det har varit så rolig resa. Men jag är lite trött faktiskt. Och sängen här har varit fantastisk. Jag har sovit som en drottning i natt. Verkligen. Och täcket, jag tänkte så här, undrar om man kan fråga om man får ta med sig täcket hem. Det var så himla skönt. I alla fall, nu bara blä. Men, lite stund på hotellrummet. Jag ska försöka ladda kameran en stund. Och sen så ska jag har sagt 1000 gånger nu. Sen ska vi shoppa på Sephora. Och det ska bli så kul. Nu har vi checkat ut från hotellet. Och nu ska vi leta på Sephora. Köpenhamn är jättefint. Verkligen. Så nu ska vi till Sephora. Först har vi stannat på 7-Eleven. Och köpt lite drickor. Och lite energidrycker. Och kaffe. Och alla nu har köpt. Alla är så himla trötta. Så nu ska vi gå vidare till Sephora. Ja. Vänta på att vår transfer ska komma till hotellet och ta oss till flygplatsen här i Köpenhamn. När vi kommer till Arlanda sen så ska jag vidare på ett till event troligtvis, till Anastasia Beverly Hills event. Och jag åker med Evelina och Kjell, så vi ska åka vidare till ett nytt event och sen ska jag hem och sova. Så att en lång dag idag igen. Men det ska bli jätteroligt att förhoppningsvis gå på det här eventet också. Planet har varit försenat i
20 minuter. Men nu ska vi äntligen gå på och åka hem till Stockholm. Hela ja. Stockholm. Ja. Kalla, sa du det? Ja. Det är ju trygga. För att det är så kallare, mycket tänk kallare. Tänk om det snöar. Ja. Och du och jag ska vidare sen. Ja, vi ska vidare på väg. Ja, så fancy. Ja. Nu är jag på Anastasia Beverly Hills eventet. Och nu är jag trött och känner mig så äcklig. Men vi ska checka in lite nya produkter och sen så ska vi nog röra oss hemåt senare. Så jag tänker att jag visar er lite av det som finns här. Så ses vi ikväll när jag kommer hem. För nu håller mitt batteri på där. Så vi hörs sen när jag kommer hem. Så ses jag på natt då. Jag sa ju igår när jag var på Anastasia Beverly Hills event att jag skulle säga godnatt när jag kom hem. Men jag somnade så fort jag kom hem. Jag var så himla trött. Så jag tänker att jag avslutar vloggen idag istället, dagen efter. Så jag vill bara säga tack för att ni tittade på den här vloggen. Jag hoppas att ni gillar min första vlogg som jag gjorde nu. Och att ni tyckte att det var bra. Glöm inte att prenumerera på min kanal för att inte missa några nya videos här som jag lägger upp. Och glöm heller inte att klicka på... Glöm inte att klicka på tummen upp om ni vill ha några fler vloggar. Så ska jag försöka vlogga lite mer. Det känns väldigt konstigt att vlogga. Men jag tror att man kommer in i det ju mer man vloggar. Så klicka tummen upp om ni vill ha några fler vloggar. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video igen. Ciao!